Hej allihopa, Brandon heter jag från USA. Jag bor i Sverige. Jag är här ute i natur. Jag tänkte göra en video på svenska. Det har varit en stund sedan jag har gjort en på svenska. Så ja, denna månaden har blivit precis 3 år sedan jag började den här resan att lära mig svenska. Så jag tänkte jag ska göra en inspelning så jag har någonting att titta tillbaka. Och jämföra min framsteg i framtiden. Så hur går det med svenska språket? Ja, jag tycker det går rätt så bra. Men det känns som det är fortfarande samma problem för mig. Och det är uttalet och långa, korta vokaler. R-ljudet, betoningen. Det är inte lätt. Särskilt om man kommer från en engelska talande land. Och särskilt för att jag kommer från Texas och vi har en speciell dialekt där också. Vi har en väldigt kraftig R-ljud. Och sen i Skåne är det mer här det känns. Så ja. Någonting jag har märkt är när jag blir lite stressad och måste prata spontant. Jag gör en massa fel. Till exempel jag är en sjuksköterska och jobbar inom sjukhuset. Och man måste jobba fort men har inte jättemycket tid att tänka på vad man ska säga så man ska prata spontant. Och gör jag fel, till exempel jag säger ett ord istället av en ord. Eller min uttal blir lite konstigt ibland. Jag kommer ihåg, det var svårt för mig att säga thermometer på svenska. Så i början sa jag termometer. Och min kollega på jobbet sa, vad säger du? Ja, termometer. Jag hade en vana att gå du med min betoningen. Till exempel teacher. Jag sa lärare. Istället för lärare. Och sen thermometer egentligen är termometer. Men det är fortfarande svårt för mig att säga. Som sagt, vi har inte betoningen på engelska. Så ja. Så det är en sak. Men för det mesta, de förstår vad jag säger. Och ja, kanske en gång per månad får jag en konstig människa som kom till mig som en patient. De brukar komma från upp på landet. De är äldre. Kanske lite speciell. Och de vill ha bara svenska ta hand om dem. Jag vill inte ha en läkare ta hand om mig som är inte från Sverige. Men så är det. Men det finns inte så många sådana människor här i Sverige. De flesta är väldigt snälla och trevliga här i Sverige. Så jag trivs väldigt bra på jobbet. Och majoriteten av patienterna har sagt till mig, de är jätteöverraskade att jag kan så mycket svenska i så kort period. Men jag är en som har inte jättemycket självförtroende på sig. Jag är alltid väldigt tveksam. Jag är lite orolig om jag har sagt någonting rätt eller fel. Så det är trevligt att ha folk hjälpa mig och säga, ja du har gjort det här rätt, du har gjort det här fel. Constructive criticism. Men ja, så jag tycker det går ganska bra. Och jag har träffat många folk som har bott i Sverige 10 eller 20 år och även jobbat inom sjukvården som jag. Och kan inte mycket svenska, så ibland vi måste prata engelska med dem. Det händer inte jätteofta, men det har hänt. Så ja, så jag måste vara tacksam för min framsteg. Förlåt att jag avbryter inspelningen. Jag gillar inte att spela in andra folk som är runt omkring mig på YouTube. Om jag har inte haft deras tillåtelse. Så jag försöker avbryta inspelningar. Någon insekt. Vad är det för något? Ingen aning. Men ja, så tack för alla ni som har kommit med på den här resan. Det har varit
spännande. Massa äventyr. Det har inte varit lätt. Men du vet, att lära ett helt annat språk, det är jättebra. För att det har byggt upp min självförtroende lite mer. Det är någonting jag alltid kämpar på hela livet. Så ja. Man måste ha tillräckligt svenska för att klara en sjuksköterskeprov och få legitimationen här i Sverige. Det har jag gjort. Och sen, ja. Jag sällan har ett problem med att förstå en patient. Om jag har ett problem, det brukar vara för att de kommer från uppe på landet. De har haft en stroke, de saknar tänder. De är lite, kanske inte dement. Och använder gammaldags ord. Vi har faktiskt folk som, vi har en vi har en kvinna som har kommit till oss och han använder det ord pass. Någonting som står jag på pass och jag har ingen aning vad hon menade. För att pass, det har så många olika betydelser på svenska. Och jag misstänkte hon menade att står hon på väntlistan inför ett ingrepp. Och sen så jag sprang förbi min kollega och sa, hej, kan du kolla att jag förstår henne rätt? Och hon sa, ja, hon menar, står hon på en väntlista. Så det finns sån grejer som dyker upp ibland, men för det mesta, det går jättebra. Men ja, jag tänkte bara göra en liten video. Och sen, ja, jag kan jämföra min framsteg kanske nästa år. Och vi ser om det är lite bättre. Men tack så mycket. Ha det så bra.